Då säger vi välkomna till ett extra avsnitt av Hipspodden. Eller ska vi kalla Hipspodden avsnitt 93? Det gör vi, va? Det gör vi. Så vi tuggar upp mot 100, ja, se hur långt vi kommer. Vi sitter i ett sletet, svettigt omklädningsrum. Svettigt omklädningsrum. Bort i hallen, för vi ska snart in och se HIFs SSL-kvalmatch. Exakt. Så vi tänkte, vi klämmer in ett par intervjuer här. Kvalfeber. Och vi har ju tänkt att vi ska köra lite intervju med det lagar som kvar i våran serie. Exakt, och det är där de här poddarna på slutet nu kommer handla om, fram till vi gör en liten säsongsutvärdering och så. Så kvalet i Division 1 Västra Svealand är det kommer handla om. Vi har tänkt att vi ringer upp Micke Fredriksson i Lockerud och Albin Englöv i Skoghall. Mm. Så att vi får med en representant från varje match, kan man säga. De möts ju inte, utan Skoghall kommer möta Västerås imorgon och Lockerud kommer ta emot GS imorgon. Mm. Fan, jag känner mig jävligt sleten. Jag har inte fått mitt möra kaffe än. Nej, vi ska in lite off-game. Dricka kaffe. Ja, det ska vi göra. Har de två kiosker idag, tror du? De kör två kiosker. Bra. Mycket swish. Det var kö. Det var hipskö här utanför. Nej, det var det inte. Jag skulle säga nej, gud nej. Jag parkerade långt bort i en andra vägen, så jag drog till med en hipska. Är det inte så? Nej, det var det. Jag stod, ja, det blir jävligt besviken om den kommer över 600 pers idag. Det ska jag ärligt tala säga. Men hipskö, det var det faktiskt inte. Det måste kunna vara ärlig. Nej, det är inte säkert att folk får vända idag. Fick vi vann 35 minuter innan matchstart. Jag tror inte riktigt det blir kanske det trycket, men det är jävligt mycket folk ändå i alla fall. Fullsatt höpp på Svivo. Ja. Och det är ju 1675, tror jag. Är det så? Om jag inte missminner mig. Ja, jag tror det är liksom maxen då. Ja, det blir mycket folk, det blir bra drag, kommer bli jävligt kul. Men Färjestad spelar samtidigt. Ja, de spelar klockan 3, va? Får se hur det blir musiken och trycket därifrån. Ah, okay. För det är faktiskt så. Per Wester är ändå en... Det är ju någonting extra att ha den musiken. För hoppas de har någon annan bra DJ här. Ja, verkligen. Få lite tryck på. Hur som helst. Någon DJs. Vi ska ringa till... Vi börjar med Albin Skoghall, eller? Yes, Albin Englöv. Vad han tror om Skoghall Arvika. Yes. Nej, Skoghall Västerås. Ja, självklart. Vi kan ju prata om Skoghall Arvika också. Vi ringer upp Hagfors Bördingen. Och så är ljudet där. Vi ber om ursäkt på förhand, men ja, det var det. Det var det. Hallå. Tjena Albin. Tjena det. Du är rätt inne i Hipspodden just nu. Mäktigt. Ja, faktiskt. Tala så folk hör dig. Ja, vad sa du? Tala så folk hör dig, inte dialektalt alls, utan när det gäller volymen. Ja, precis. Man kan inte så svåra ord som dialektalt, för att vara tydlig. Ja, men det är mycket konstigt blir det. Ja, det gör det. Tycker du att jag får ibland? Vi är tvungna att locka till alert hit idag. Ja, det är bra. Du, är du på väg upp hit i Hagfors och kolla på syrran när hon kvalar till SSL, eller? Nej, jag prioriterar ju så ska jag se på Färjestad och familjen. Ja, man får prioritera, eller? Jajamän. Ja, det kan ju komma fler kval. Ja. Du, vi har tänkt att snacka lite mer om Västerås-matchen. Eller matcherna. Ja. Hur många matcher blir det? Det spelar ingen roll om vi är 2 eller 3, bara vi vinner på. Det känns okej att avgöra borta också, eller? Det är ju ingen final här, utan... Det är väl en sträcka man måste tugga för att ta sig till Allsvenskan, eller? Ja, då är det just det. Ja. Jag vet inte om det blir 2 eller 3 matcher. Vi ska vinna 2 nu och så går vidare till omgång 2 sen. Hur har matcherna sett ut tidigare under året nu mot Västerås? Era? Hemmamatchen mot Västerås tycker jag. Den ska vi ta då. Deras mål var på brutalt bra i sista perioden då. Vem var det som stod då? Det var han U19. Saris. Ja. För de har ju darrat lite grann målvakterna där i vissa matcher. Så frågan är vem de ställer nu? Ja, så den... Den ska vi nog ta hemma matchen som var då. Borta nu så är det väl en ganska trött match egentligen. Vi hade mycket sjukdomar den veckan. Och ja, Västerås hade ju några spelare bort också. Så det var väl ingen jättematch. Och så kryss var det ganska rättvist. Berodde det någonting, tror du, på att ni med stor sannolikhet skulle åka på varann i kvalet sen också? Ja, jag vet inte riktigt. Men det kändes väl inte som att nästa laga gick riktigt ordentligt ut för den 3 poängen. Liksom. Om man säger så här då,
Vad är eran akilleshäl? Varför tror du att ni kan åka på törsk nu i 2 av 3 matcher? Det gör vi inte. Nej, men vad om det skulle hända, Skabbe? Nu har du sån där hipstanke, vet du. Plockar man inte en trea efter jul, då får man såna där vippor liksom. Så det tänker jag inte. Du slänger kängor på moderklubben nu alltså. Ja. Det är ju inte stort utav det. Då känner vi ganska självsäkra i alla fall inför den här matchen. Ja, jag tycker att vi ska göra det vi ska, så ska vi vinna 2 till matchen mot Västerås. Vad har ni pratat om inför matchen då? För egen del? Att det är viktigt som att vi har sett med försvaret som vi brukar göra. Och chansen brukar vi skapa offensivt liksom, så försvarsspelare är nyckeln liksom. Om jag säger så här då, ni har inte vunnit mot ett enda playoff-lag sedan november. Nej, men det är lite taktik faktiskt. ja, svar på den då så snabbt. Ja, okej, ni var för bra i fjol tyckte ni, för då gjorde ni skrotet av playoff-lagen för tidigt. Så är det, ja. Ja, och nu ändrar ni på det. Ja. Ja, okej. Men du pratade lite grann om försvarsspelet där, det blir viktigt. Och chanser skapar ni definitivt. Vad kommer det bli för matchbild nu imorgon? Jag vet inte, känslan är att det blir rätt avvaktande imorgon. Men vi får väl se, för när vi står på matchen mot Västerås så kliver vi dem och kör helt bra press egentligen. Så det blir, kör de upp så imorgon också, så blir det väl kanske inte avvaktande. Annars så tror jag att det kan vara lite trevande första halvan av matchen. Mm. Vad har ni pratat övrigt om när det gäller... När det gäller just Västerås, du pratar om försvarsspelet, vad är det ni behöver göra för att stoppa Västerås? Ja, framförallt få stöd på linan Henrich, jag vet inte. Uh-huh. Emil där, det är deras överlägset bäst fram liksom, så den måste vi få stöd på. Och får vi det så har vi mycket vunnat, tror jag. Mm. Men du vill inte bjuda på något speciellt när jag pratar om att ni ska göra och hur ni ska göra det? Nej, vi har väl en idé, men det vill jag inte med, eftersom vi är så stor och har så mycket lyssnar, så... Ja, nej, men jag kan köpa det. Man släpper inte vad som helst i Värmlands svar på CNN. Vad tänkte jag på? Ni har ju fått in Ryhed, ni har fått in Bergström, ja, Dahlén, lite nyförvärm. Speciellt med Ryhed där då, det är ändå en poängspelare, powerplay-spelare. Vad har ni gjort med ert fruktade powerplay nu med er, eller? Grejen är att vi har ju koll lite på statistiken i powerplay. Vi har inte varit så jävla bra i powerplay som folk säger. Nej, okej. Okay. Har vi inte så att powerplay har varit dåligt egentligen om man kollar statistiskt. Och då går man ingen svar på frågan. Ja, fråga. Är Ryhed med i powerplay? Det får ni se. Du slingrar det, vad fan. Om vi ser så här då. Jag antar att han har varit med och... För jag har för mig att han har gjort någon powerplay-poäng. Det kan jag bomma på visserligen, men... Honom kontra de andra rajterna, för skulle han vara med så tar han väl antingen Bastis eller Toréns plats, eller spela framför kassen. Vad blir skillnaderna med Ryhed i powerplay oavsett om han kommer vara med eller inte? Han är ju en målskytt liksom, man ser ju det på träningen. Han skjuter inte särskilt hårt, men han träffar alltid mål. Jag är rätt övertygad om att han blir nyttig oavsett om det är powerplay eller i framåt. Passar det dig alltså sämre att spela med Ryhed än att spela med Basti? Oklart. Ja, vi får åka ner och se alltså om vi vill ha spela. Ja, ni får nog göra det. Ni kan inte sitta hemma och följa nätet nu, liksom det funkar. Vi ska åka ner och kolla. Ja, har ni inträde eller VIP-inträde? Ja, det fixar sig någon skulle jag kunna tro. Det vet du Albin, att jag betalar aldrig för att se innebandy. Nej, det är sant. Och mackan tar jag med som min lilla följeslagare. Jag sätter på mig en vit rock och... Jag följer i skuggan. Och leder den dit vi ska. Men pressfika är jag väldigt sugen på i alla fall. Det ska jag nog försöka fixa. Ja, det kan du säkert lösa. Har du några andra tankar sådär om första matchen eller matchserien som du tror kommer bli viktigt för något av lagen eller någonting som du tror att Västerås går att grubbla på eller något annat sådär som har dykt upp under matchserien eller matcherna hittills som kan vara värt att åka för oss som kollar? Nej, jag vet inte riktigt. Vi måste ju se till att vi gör det vi ska liksom, och så vi ska fokusera på vissa grejer mot Västerås, men vi ska 90% av taktiken är att vi ska göra vårat eget liksom, då tror jag att det kommer att lösa.
Och en sista fråga, Alvin. Hur går det med Locker och GS i den matchen? Jag tror att Locker och gör skrot av GS. 2-0 raka. Ja. Vad kommer ni och den Locker och Rudier i finalen om det händer? Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag, det hoppas vi på. Ja. Stark självförtroende i skoal. Det är det. Ja. Måste vi ha. Ska jag gå in och göra sin grej? Mm. Ja. Men du, då säger vi tusen tack, Albin. Vi får klappa ihop här så att vi hinner med Fredriksson också innan matchen börjar här i Hagfors. Ja, ja, ja. Det är bra. Vi kanske slår en pling sen efter söndagen här också. Får se. Det tycker ni. Jag behöver lite mediatid. Ja, precis. Får hoppas att du har lika bra självförtroende och vill prata ännu mer innebandy då. Ja, för så här var det. Albin bad ju mig att kan inte jag få vara med och köra den här intervjun. Vi hade tänkt att köra Charlie Tennis egentligen. Ja, men Albin swish och han har ju all medel för att göra det här. Ja, men jag förstår. Men ja. Det är kul för att få lite uppmärksamhet. Ja, men så är det. Framförallt nu när Ryhet ska med powerplay. Ja. Du, har det gott, Albin, så hörs vi. Det gör vi. Ja. Ett Skoghall med självförtroende som inte verkar bry sig om den här semifinalen speciellt mycket alls, eller? Nej, men nu är du hård. Lite grann de vibbarna får jag, Alvin. Ja, det är Alvin. Du får inte ställa såna här frågor om playoff-finalen sen heller. Varför då? Ja, men det var ju precis så det var i fjol när de satt i bussen hem från bortamatchen mot Lillån och diskuterade om det skulle bli Arvik eller Hagfors i finalen. Jaha, ja, du tänker så. Du får låta Karl ta. Ja, men det jag tänker är att du skulle Albin vara smart och kanske liksom inte ens svara på det. Nej, men vi får se efter våra matcher vilka som är i final till exempel. Jag ger nu ändå det läget. Men, det ger möjligheter. Ja. Ja, kommer du ju spela powerplay? Ja. Kommer Skoghall vinna 2-3 mot Västerås? Ja. Har de så bra självförtroende som de verkar? Nej. Jo, tror du inte det? Nej, det tror jag inte. Men jag tror det spelar på. Nej, men jag tror inte att det är. Alltså det är klart att det inte är superbra. Vi har ju statistik på det. Va fan, det är inte vunnit mot ett playoff-lag sedan november. Det kom tvåa jämfört med stryk av Västerås till exempel i en sadden. Kryss mot GS. Visst, det är GS att allt att spela för. Men Skoa hade ju mycket att spela för i den matchen. Och det skulle behövas en annan plats liksom. Mm. Så nej, jag tror inte att det är det här. Jag tror inte det är superbra självförtroende att de tror att de kan gå in och dänga innan motstånd. Också tror jag att ändå att de vet att de har någonting i sig som de inte har fått ut än. Och det i sig kan vara en annan typ av speciell självförtroende. Mm. Bra analys, Gregor. Tack. Ja, det blir det färdigt. Mm. Ska vi hoppa över till andra semifinalen direkt? Ja, men det gör vi. Och låta det vara. Så jag tror inte vi har så mycket mer tid att grotta ner oss någonting. Nej. Vi får prata om semifinalserierna som sådana när vi har en första match spelad. När vi har lite matchbild att gå på. Mm. När den då börjar väga åt något håll och något lag är lite smådesperata. Yes. Så vi gör som så att du plockar fram din telefon igen och så slår du en pingla till Fredriksson. Ja, det kan vi göra. Jag satt och gick igenom min telefonbok häromdagen faktiskt. Jag har fruktansvärt mycket nummer som är rolig. Personer som jag inte borde ha nummer till. Jag hade Kim Källströms nummer ett tag. Va? Det är ju inte så att jag smsar jätteofta, men det låg där. Kongo Kim? Ja. Jag tror det här var under första julgårdssessionen. Fruktansvärt mäktigt. Jag har HGs nummer. Har vi någonting speciellt vi ska fråga Fredriksson om? Vi får ta upp det. Vi kör. Antiklimax om inte mycket så det här. Vi kan klippa. Ja, det är Micke. Ja, fy fan, nu duger det att svara alltså. Okej. Nu duger det, ja det är klart. Nej, det där är riktigt jävla dåligt, Micke. Har du ringt där? Riktigt. Ja, för lyssna oss del då. Så vi fick klippa lite grann. Men nu ringer vi från min telefon och då svarar han. Ja. Ja, okej. Ja, nej, men jag lämnar för oss meddelande som du kan lyssna på sen. Okej, jag ska lyssna på den nu direkt efter det. Ja. Jag ska vänta lite med det. Ja. Vi ringer från podden som du kanske har förstått. Jo, jag förstår det. Jag förstår det. Vi tänkte surra lite grann om eran semifinalserie mot GS innan vi går upp och kollar lite SSL-kval här i Uddeholm Arena i Hagfors. Uddeholm Arena alltså? Inte nya arenan i Hagfors längre? Nej. Uddeholm Arena. Uddeholm, ja. Mm. Den fick namn häromdagen. Ja. Härligt. Får gratulera till det då. Tack. Och antar att du får gratulera till de båda föreningarna också. Eller?
Oh. Det borde väl vara lite ekonomisk vinst för det där. Ja, det är väl kommun som går rätt in i kommunkassan, det vet du. Det blir ny trottoarer för det där kan igen. Ja, och som ni köper för en krona sen eller? Exakt. Blomma på början. Ja. Men hur som helst, vi har ju tänkt att prata om framförallt Klockerud GS nu imorgon och resten av kvalserien. Mm. Vad hur har era tidigare möten mot GS sett ut? Var det ganska välspelade matcher tycker jag. Alltså ganska bra innebandymatcher överlag. Sen att vi har dragit längst och stråt i båda fighterna, det känns ju bra inför kvalet naturligtvis, även om det är helt nya matcher nu och ja, alla står på noll eller vad man ska säga. Oh, men ganska välspelade matcher. Ja, vad har ni pratat om speciellt nu inför just den här matchserien? Vad sa du? Vad har ni pratat om för speciellt inför den här matchserien? Ja, vad har vi pratat om? Vi har knappt sett en bra fart direkt från början, utnyttja våran speed. Och våga sätta ett bra tempo i matchen direkt från början. Jag tror vi kommer vinna på det och det är väl det som vi har pratat mest om. Att sen även att fortsätta våga spela vårat spel som vi gjort under året. Det var ganska framgångsrikt. Det är väl det som vi har pratat om mest. Är GS ett lag i kvalen nu som... Eller är GS det laget av er som är sämst på att hantera spel i hög fart? Hanterar i högfart, men jag tror att vi vinner väldigt mycket på att ha matcherna i ett högt tempo där det blir kanske ett litet böljande spel vissa sekvenser. Jag tycker väl de matcherna när vi har fått spela, eller när det har varit den typen av matchbild, så har vi varit ganska framgångsrika. Har vi varit. Så att, sen om de är sämst på att hantera inte, det passar oss bra om det blir den typen av match. Därför vill vi väl direkt från början försöka dra upp ett bra tempo och att det är vi som försöker styra att det blir ett tempo i matchen. Vad tror du GS vill ha för matchbild? Jag kan mycket väl tänka mig att GS kanske vill försöka dra ner på tempo den här matchen. Samtidigt så finns det ju väldigt mycket offensivt balanserade spelare i deras lag. Så jag tror väl ändå passar dem rätt så bra att försöka spela en match där de vill ha boll och där de vill föra matchen lite också. Eller försöka föra den alla. Det jag tänker på, Micke, är ju att ni får ju en ny spelare nu i playoffet. Hodlund och Lundell. Är de med för det första? Ja, jag tänkte säga det. Det var ju intressant att du visste det här, Pontusson. Att de två ska vara med, för då får vi väl se. Hur bra betalt har Hodlund när man sitter på läktaren imorgon? Bra betalt? Det är ingen som har betalt i våra lag. Spelar för hjärtat för klubben utan Andersson. Han vill spela för Lockerut hjärtat. Ja, exakt. Jajamän. Men om båda två är med så är det klart att det är väl en liten utmaning att få in dem i vårat sätt att spela och tänka. Men Lundell är ju inte direkt en ny spelare så, utan han var ju med och har varit med många år i Lockerut som moderklubb också, så att där får vi ändå in en spelare som kommer spela med, ja men liksom vet vad det innebär att spela för klubben, så jag ser väl inte som en direkt ny spelare så. Men om man säger så, om det är med, hypotetiskt sett, så kommer ju, så ska det ju spel. Och då ska det ju spel på, alltså på sina, ja, i alla fall 3-5, det är ju inget snack. Och då kommer det ju behöva att flyttas på spelare. Är det mycket, tror du det kan bli mycket formationsändring då? Eller liksom, eller är det in lätt? Vi har ju till att börja med så fick vi en skada på Anders Simons, så då finns det ju en lucka naturlig att fylla framåt. Så att det är ju i sig inte något onormalt, det är det inte. Utan i den aspekten så var ju värmningen av Lundell väldigt bra. Bara att vi fick en spelare in i slutet som kan göra skillnad. Så att i den aspekten är det inte så stor skillnad, är det inte. Däremot så med Kim så har vi ju haft ganska mycket backar under året som har varit igång och spelat och som har gjort det bra också. Så när vi blir att de ska in och spela ska vi väl inte försöka rucka allt för mycket på de formationerna som har varit innan. Utan det blir väl mer en spelare ut, en spelare in i en formation, om du förstår mig där. Men Hadelund har inte spelat någonting tidigare nu? Nej, det stämmer bra. Hur känns det? Hur känns hans form? Hur känns det att han inte varit inne och gjort några matcher för er? Nej, man behöver inte hymla om det. Det är självklart att det hade varit skönt om man hade fått gjort några matcher innan. Det är självklart. Nu är det vissa saker som har ställt till att han inte har kunnat gjort det. Och då blir det ju en avvägning om man ska spela på söndag eller inte, naturligtvis. Men vi
Det var självklart. Det hade känts mycket bättre om man hade spelat matcher. Det är ju något att prata runt. Sen tror jag att han är professionell och har spelat så länge på hög nivå. Så han vet vad han behöver göra för att komma i bra slag och kunna vara redo för en eventuell match. Om han säger så här, han startar på söndag. Ni får stryk, ni törsker. Det blir en 4-6 förlust. Spelar han där match då? Tror vi på, det är väl sällan man skyller en förlust enbart på en spelare. Det är ju en hypotetisk fråga. Ja, men vi kan väl säga så här då. Man kan väl få det. Han är ju fem indianer. Vänta, vi har ju fått skop här. Nej, men ni kan väl få det första att Kim Haddon kommer att göra från start på söndag. Första femma. Vi har ingen direkt första femma så, men han kommer spela i med... Men han är lagkapten. Lagkapten? Ja. Ja, absolut. Lagkapten. Och point i PP. Fan. Om vi ser till matchen mot GS då här och matchserien så har vi pratat lite grann om vad ni vill göra och vad ni tror att GS vill få till också. Vad har ni för akilleshäl om det skulle skita sig nu? Vad tror att det i så fall beror på? Vad kommer ni falla på om det så att GS lyckas rubba er? Oj, bra fråga. För ni är ju ändå seriesegrare, ni har valt motstånd aktivt. Det är klart att ni är ju superfavoriter. Vi pratade med Albin Englund nyss och han sa att Akerud kommer latcha hem den andra semin, så det är de vi får möta om vi går vidare. Ja, men vad säger ni på er? Det är väl framförallt det där man kan bli lite upprörd. Ja, men det är lite man dör väl inne på det själv lite grann. Om vi förbiser det här motståndet och tror att vi redan har en kvalfinal mot Skogal eller Västerås, då kommer vi få problem. Kommer vi få. Och då är det inte alls säkert att vi går segrande nu här. Utan tappar vi respekt för motstånd oavsett vilket lag det skulle vara som var på fjärde platsen. Då hade vi lika risigt till. Då kommer vi lika risigt till. Kommer vi göra. Så det är väl den största grejen tycker jag definitivt. Spelmässigt gäller väl att hitta det som vi har jobbat med under året. Fortsätt tro på våran idé. Så det har vi gjort bra. Det känner vi ju själva med att vi har varit framgångsrika. Så egentligen så tror jag det handlar om det att ser vi GS på någonting på något sätt, då kommer vi få problem. Det där kan väl vara akilleshälen, eller vad man ska säga. Du ska... Nej, jag har tänkt på någon grej. Du, jag kom på en sak. Ja. När vi satt här och snackade så kom jag på... Jag läste om Carl Pontén igår. Mm. Som blir ny tränare för Kraftstaden. Ja. Det var bra. Han har ju spelat för er också. Ja, han har ju varit hos er med. Visserligen innan jag kom upp hit, men nu har han ju varit hos er ett par säsonger. Vad tänker du om att Carl sadlar om till tränare och hans nya uppdrag där nere? Ja, till att börja med, jättegrattis till honom. Det var väl inte vad han kanske hade tänkt att flytta ner med spekulerna. Vad fan, det var väl, de skrev det själva, världens bästa misslyckade värvning. Ja. Jo, men det blir väl lite så att man resonerar på det här sättet. Han har ju gjort ett jäkla bra jobb i år om jag fattar det hela rätt som assisterande. Och hade väl ett av seriens bästa power, eller Sveriges bästa powerplay till och med, tror jag. Och det har de väl aldrig varit bra på tidigare i Kraftstaden om jag har förstått det hela rätt. Så att han har då kommit in som en frisk fläck lite grann, tror jag, med lite nya idéer. Och de nappar nog säkert på det här hit när han skulle rekrytera en ny tränare. Så att, superkul för Carl och det är bara önska stor lycka till. Han är väl värd den chansen, framförallt när han kan spela eller att han får chansen att bli huvudtränare för ett allsvenskt lag. Det är otroligt spännande att kunna föra honom, så övertygad om att det kommer gå bra för honom. Det tror jag definitivt. Det ska bli spännande att följa. Har du någonting annat så där som du har funderat på kring era matcher som har dykt upp i matcherna tidigare under säsongen eller någonting som vi inte har pratat med som du tror kan vara intressant för oss att veta på förhand, vi som ska se matchen eller för lyssnarna som kanske ska göra en uppföljning på det här och höra hur det har gått sen efter första kvalsemin här? Egentligen så det är det vi har pratat om hela året, att vi jobbar fruktansvärt hårt och vi tror att det är en framgång, att vi vill jobba hårdare än våra motståndare. Så det är väl det jag hoppas
framförallt att vi kan fortsätta spela samma typ av innebandy som vi har gjort under hela året. Hur stor är risken att ni inte kommer spela samma typ av innebandy just för att det är kval? Ingen aning. Det får man väl se på söndag om det är något annat som har dykt upp i skallen. Men vi har ju tryckt på hela vägen att vi ska fortsätta göra det. Så att jag vill inte direkt oroa för att vi inte ska göra det. Utan jag hoppas på att vi kan hitta den typen av spel som vi har haft. Som har gjort oss framgångsrika. Och det är rätt övertygad om att vi kommer göra det också. På det temat då. Det är ju första gången för er som ni är i kval. Det är för GS också visserligen. För de är nog det här med en bonus. Vad har ni pratat om i laget och i klubben? När det gäller alltså, att ni är i kval nu och att ni dessutom går in i kvalet som seriesegrare. Det fanns ju en ganska stor tradition av att vara seriesegrare och spela kval tidigare, men då var det i division 2 upp till division 1. Så jag tror väl att det finns en stor stomme av spelare i truppen som var med när vi kvalade sist, när vi vann kvalet, så som vet vad det handlar om att spela ett kval, som upplevt väldigt många kval, så att kvalrutinen tror jag ändå finns där. Det finns ingen kvalrutin för kval upp till allsvenskan, men de har ändå varit med och spelat den här typen av matcher, så det tror jag kan vara ganska ovärderligt att vi har de människorna i gruppen som har lite erfarenhet av att spela den typen av matcher när det blir mycket folk och det blir en annan form av stämning eller vad man ska säga i matcherna. Så att, det tror jag väl är en fördel för oss i det här. Sen, det är väl samma sak för GS i och för sig också. De har ju ett par killar som har kvalat upp till SSL till och med, så att jag tror för många i både GS och oss så är det inte helt nytt med kval, även om det här kvalet är helt nytt för båda lagarna. Hur viktigt är kvalet för er? Viktigt. Det är klart vi har pratat om i 3 års tid att vi går upp. Och då är ju det här kvalet det som vi jobbar emot. Så viktigt och viktigt, det är det gäller väl för oss att ta en match i taget. Det är jävligt klassiskt att säga, men pratar man om måsten och hur viktigt det är, då är det nog en risk att det låser sig. Men sagt att vi vill gå upp, och det är där vi har jobbat mot, och då vill vi vinna kvalet på Södervis, så blir det väl ganska det är väl inget avgörande för föreningen om vi går upp eller inte, utan men som sagt, vi vill upp. Det är där vi jobbar emot. Och det får ni sparka någon stycke om du inte går upp alltså? Ja, det kan vi inte svara på. Kanske jag får, men alltså, vi får se hur kvalet ser ut och hur det utvecklar sig. Men, det är ju det, hur det ser ut och vad som händer efter det. Det får man väl svara på då. Får man göra. Snabb fråga då. Ja. Eller avslutning mening. Ja. Nej, men som sagt, det, man kan inte spekulera någonting nu. Kan man inte göra, utan vi löser sig allting sånt när kvalet är klart, gör vi. Men det har känts jävligt bra i år och jag känner stöd från föreningen, så jag tror inte att jag får sparken i alla fall. Tror jag inte. Nu sticker du ut hakan. Modigt. Jävligt orimligt. Det är ovilligt att komma och fråga och ställa. Får jag det så får ni väl första snacket med mig. Har du någon avslutande fråga, Macken, innan vi börjar vidare? Ja, Västerås-Skoghall. Eller Skoghall-Västerås, hur går det i matchserien? Den går till 3 i alla fall, tror jag. Där tror jag att Skoghall vinner. Okej, tar ni med på hemmaplan alltså? Yes, jag tror det blir Skoghall sist som tar det. Vad avgör där? Att Albin Englund hittar formen igen, tror jag kommer att avgöra. Jag tror han kommer vara grymt bra i första kvalomgången. Det tror jag blir avgörande. Även överlag, Skogans tyngd framåt, tror jag kommer att avgöra inte. Tror jag kommer att göra. Kanon där, Micke. Bra, ni får lycka till kvar det. Vi kommer väl försöka se så mycket matcher mer som möjligt i alla fall. Ja, ni är välkomna till Marie Starkillar om ni vill. Härligt. Du, då säger vi tusen tack för idag och kör bort idag nu. Så hörs vi säkert av efter helgen igen. Ja, men det gör vi. Ha det gott. Tack, tack. Tja. Detsamma. Hej. Inte lika mycket självförtroende, va? Nej, mer diplomatisk och saklig. Eftersom man är tränare så är det väl den roll man ska ha också. Lite bättre retorik än vanlig kanske. Sen är det ett annat läge än vad skolöster då säger. Mm. Det är ju mer... nu höll jag på att säga kukmätning i podden. Mellan, du höll på att säga. Ja, mellan Skoghall och Västerås. I Lockeruds fall så är det ju så att de är favorit. Det är lite mer uttalat innan. De behöver inte brösta upp sig. Det behöver inte bli lika avslaget och avvaktande i början.
av den matchen, utan det kan nog vara en match där de tutar och kör lite mer. Så jag tror att han har rätt i mycket av det han säger. Sen så tror jag att de grubblar lite mer såklart än vad Skoghall gör över det här med att det är kval. För visst, de har kvalat till ettan, men det är klart större intresse, mer publik, betyder mer, det är högre nivå, det är mindre misstag som fäller avgöranden när man kvalar till allsvenskan såklart. Så att jag tror att det här är stort för dem. Och framförallt eftersom de hade misslyckats med att gå till kval ett par år nu med ganska lite marginal, eller åtminstone i fjol då man åkte på ett mål mot Arvika. Ja, år innan åkte på sista matchen liksom. Så jag tror att de har nog definitivt grubblat en hel del över hur de verkligen ska ta tillvara på det här kvalet så bra det bara går. Och hur de ska agera mot folk runt omkring, mot lag de möter och så vidare när de går in i det här kvalet som seriesegrare. Ja. Och därmed lite favoriter ändå. Åtminstone i semifinalserien här är de favoriter. Ja, vad säger du? Ska vi gå ut och kolla på HF? Jag tror att wrap this thing up. Jag tror att vi säger tack och hej då även till lyssnarna. För nu, och så återkommer vi efter helgen. Det gör vi. Så ni har hört ett extra avsnitt på podden.